åkte till Kambodja 2004-2005 och då åkte vi till Angkor Wat i alla fall. Och det enda jag hade med det, först ja, självklart ville jag se det. Men det var att komma till djungeltempsten och bli tatuerad av munkarna. Jag kan inte säga varför jag ville det. Jag, bara, jag kände att jag behövde det. Träffade åt med munkarna i alla fall, så de gjorde det med mitt struphuvud. Där så döpt tror jag. När jag själv blir tatuerad spelar egentligen ingen roll om det är av en munk eller om det är av en annan tatuerare. Så är det, jag själv mår ju så fruktansvärt bra, inte under tiden. Men efter så mår jag ju så underbart bra när jag är nytatuerad. Det stärker, det boostar mig på något vis. Inte jag kan sätta ord på riktigt. Kolla, vi är ner här får du se. Sjön här, kolla. Så jävla vackert. Ja, jag hamnar på en annan nivå. Sen om det är en anledning, det vet jag inte. Men jag hamnar på en helt annan nivå. Och framförallt veckorna efter jag är nytatuerad. Så kan folk se ut som att jag går på vatten typ. Eller den känslan får jag. Att wow. Och det spelar egentligen ingen roll om jag får tre streck på handen. Eller om jag får någonstans där jag inte ens ser. Det är då jag känner mig on top of the world. Jag är borta i Finland. Då när vi hade Tattoo World då i Höre, då fan hade vi också ett fikarum där. Så när Mike inte skötte sig på skolan, då fick han ju komma. Vi stängde 9 på kvällen. Då fick han ju komma och göra läxorna och åka med mig hem på kvällen. Så det var ju ett straff. Gjorde jag det till att han skulle, jag trodde ju aldrig han skulle ens tänka den här karriären. Och sen vips så hade jag ju studion i Falun, Templevart. Och då vet jag fortfarande en gång när Mike ringer mig. Han hade börjat på gymnasiet. Han ringer mig och säger, du, jag hoppar av. Så jag kommer ner till dig ett tag. Och så gav han mig en tidpunkt att hämta på tåget. Så jag bara, ja, men det är lugnt. Så står jag där på perrongen och ser han kommer med 14 väskor. Då insåg jag att det inte är ett tag. Så då började han ju i studion och fick städa och löda av gamla nålar. Ja, det var ju Härnösand. Allting började då. När jag gjorde min första tatuering, det var ju Härnösand. Bara. Cirkeln har ju slutits nu då, eftersom jag är tillbaka i Härnösand. Gammal heder från 05. Ja, just det. Ja.
Gurka hatar ljudet på den här, men jag älskar ljudet på den. Ja, de låter lite speciellt de här aluminium. De låter inte speciellt, de låter som kärlek. Mike, vad tror du? Jag tror det är svinnax. Jag tänkte göra mycket sådana här, vet du? Mm. Ja, sådana där. Mm. Freckles. Freckles. Ska du vara hos? Alla långa linjer är gjorda nu, ja. Det var där du gjorde så jävla ont, va? Vilken trip down memory lane det var. Det hade jag glömt bort. Sexy pictures. Ja. Det här spjutet i alla fall, det betyder nog väldigt mycket för mig, för det här spjutet var jag själv tatuerad med första gången i templet i Thailand. Så att det fick jag köpa av munken. Det här är då ett foto där Mike när han var 14,5 år fick sin första tatuering ever i templet också i Thailand, nedanför Bangkok där. Och här är det jag som blir tatuerad i Angkor Wat. Den här, den vann vi i Delhi 2015, och det som är så hedersamt med just det här priset, det är just att två av mina förebilder satt i juryn, Paul Booth och Anil Gupta. Så det var ju fruktansvärt hedersamt att få ett pris då. Stilen, slash vad man nu kan kalla det, jag föredrar att jobba i, det är orientalisk. Det är, och de senare åren nu också, förut har det varit ganska mycket japanskt, fast västerländskt japanskt. Men upp senare åren så har det blivit mycket, mycket från Tibet, Indien, Nepal. Så man blandar ihop en liten egen kompott där av de olika stilar som fortfarande är asiatiskt. Om du säger åt mig att jag får rita vad jag vill, då ritar jag det. Jag anser att man kan följa kroppen på ett sånt sätt som gör att tatueringen verkligen höjs upp ännu mer av kroppsformerna, med skuggorna, med bakgrunden. Jag, i min typ av tatuering så är ju bakgrunden viktigare än huvudmotivet. För att du just följer ett bröst eller en arm eller en höft eller vad som helst. Du stärker upp delen. Jag ser det som att i alla fall med den stilen blir det snyggast i mitt huvud. Sen kan du också få jobba mycket med skuggor.
första kontakten med tatuering, vad jag kommer ihåg, det var ju när min bästa kompis, då jag var 9 år, hans bror kom hem och hade blivit tatuerad. En örn med en sol bakom, och det var jag helt fascinerad av. Det var jag helt såld. Hur jag gick vidare därifrån sen, det ska jag säga, jag kommer inte riktigt ihåg det när jag var 9. Men däremot så vet jag att hela min ögonen öppnas upp för en helt annan värld. Så nu såg jag ju tatueringar, jag menar, var inte lika populärt som det är nu på den tiden. Men jag såg tatueringar vart vi än var sen, tyckte jag. Och sen så kom jag i kontakt med en motorcykeltidning. En amerikansk motorcykeltidning som är, och det här var ju några år efter, som hette Easy Rider. Och den kom ju upp hit i Norrland i alla fall, en kiosk en gång var tredje månad. Och där i hade man tur, så var det ett reportage ifrån en motorcykelträff där de hade visat tatueringar. Det var det som fanns. Och där såg jag också en annons från Spalding & Rogers och Panther Products i Kanada, som man kunde beställa grejer ifrån. I alla fall beställde jag deras kataloger därifrån. Och det dröjde sedvanliga, jag har för mig att det var 6 veckor innan man fick katalogen till att börja med. Och då var det ju, ja, då var det som att hälla bensin på en eld, då gick det inte att stanna där. Ja, så i den katalogen i alla fall så beställde jag ju då en maskin, nålar, och på den tiden fick man göra egna nålar, så det var ju lösa. Och så tror jag, har jag för mig att det var baskittet för färger, så det var 4 färger. Och också då karbonpapper, för det hade jag försökt med när man skrev kvitto, det karbonpapper och baksidan på stryktips och allt vad det var. Så jag har för mig att det var det jag fick hem först i alla fall. Nu ska vi se här, det kommer inte jag ihåg exakt då, men tidigt 90 i alla fall, då började ju tatueringstidningarna komma in i Sverige och man fick tag på. Om jag minns rätt så var de första International Tattoo och East Rider Tattoo, tror jag. Och då fick man ju se jobb från allt och alla. Till att börja med så för att ta kontakt med de här herrarna som man då satte ganska högt upp på en pedestal eftersom de hållit på redan då så länge. Så började jag skicka brev och foton på det jag hade gjort. Och sen så började jag också brevväxla med han Guy Atkinson. Och han gav mig verkligen konstruktiv kritik. Ja, jag visste med Guy Atkinson. Från den dagen jag postade brevet till Chicago så visste jag att det dröjde 6 veckor innan det kom tillbaka. Man visste typ tisdag den andra ska det komma ett svar. Och så kom det inte då. Vart man besviken. Det kanske kom på torsdagen istället. Så ja, det var verkligen som att man var, vad heter det, barn på julafton varenda gång. Efter några år i Härnösand så flyttade jag ner till Leksand. Och där öppnade jag min första studio 91. Då kom jag i kontakt i alla fall med en som numera är en jättebra vän nere från Skåne som då sålde supply här i Sverige från England. Så han vill jag ju anse är mer min mentor än någon annan. Och då kom han upp till mig och jobbade han med mig i studion några gånger. Jag hade studion något eller 2 år kanske i Leksand, så flyttade jag studion till Borlänge. Det fanns mycket musik och musiker där nere som jag tatuerade. Så de, jag kan inte säga att de tjatade på mig, men de fick mig i alla fall att flytta ner till Borlänge. Det var ju bara några mil. Och där höll jag ju på sen och huserade i några år. Och efter det ett alternativt levande i Borlänge. Ganska hårt levande, men jag tatuerade och levde lite hårdare än vad man skulle göra i alla fall. Så hade jag en vän som sa åt mig, du skulle behöva semester en månad. Och han då hade varit i Thailand första gången året före. Så då bestämde jag, okej, jag följer ner med en månad. Och han kände några som hade en bar där och da-da-da. Och första kvällen vi satt i baren så dörren bredvid står ett tattoo. Jag sa, nej, jag ska inte gå in. Andra kvällen, ja, då gick jag in. Tredje dagen, då började jag jobba där. Jag är fascinerad av Asien och Thailand.
att jag tror inte jag var hemma mycket mer än några veckor efter jag kom hem. Tills jag åkte ner igen och jobbade vidare. Och på det sättet så bodde jag till och från under nästan en 6-årsperiod i Thailand. Mässor, för mig har det alltid betytt väldigt mycket. Alltså, det har varit viktigt att synas, höras. Framförallt då, eftersom jag har förkärlek till Asien. Så det har varit väldigt viktigt då, Thailand, Borneo, Nepal, Indien, de där länderna. Och det är väl det fortfarande, men inte, i dagsläget är det inte av samma grej att visa vad vi kan göra eller vad vi gör. Det är inte det, utan nu är det mer att träffa folken som faktiskt också kommer på de här mässorna. I de där länderna så bor det enorma artister och människor för den delen. Så där räcker det ju bara att åka träffa några av de här tatuerarna så blir man ju helt bara, aha. Det hände, en sån grej bara för att, där jag är idag i alla fall, är ju det när vi var i Nepal för några år sedan. Jag låg själv och var tatuerad där i Himalaya. Mike skulle bli tatuerad på börorna. Och han ligger i knät på den här tatueraren och ritar. Och han blev biten av en myra. Och liksom, ah! Oh damn it! Och så ledde han ner myran i gräset bara. Thank you for the experience. I didn't like it, but thank you. Och just det sättet att tänka att, oh. Så det är många av de här människorna som jag... Man kan ha mailkontakt, man kan göra whatever, man kan ringa till dem. Men man träffas faktiskt egentligen bara på mässorna. Och då är det ju... Allting från tatueringsprat till whatever. Liksom. Det är ju allting från himmel och jord man pratar om. Så. Men fortfarande så är det väldigt viktigt för mig. Och just Nepalmässan i oktober är den som jag... För de har gått tillbaka till roots där. Inga tävlingar. Det är utomhus i Himalaya. För mig är det mer tatuering. För mig återigen då, så är det ju när jag åker på de där ställena. Då får man en helt annan kontakt med folk. I'm Jeremy, I'm from Borneo and I'm doing the Borneo traditional tattooing. In Borneo, tattooing has been a tradition for many years, maybe thousands of years. And it has different meanings for each tattoos and the significance for each of the motifs and design. For example, the tattoo that is done here would be the first tattoo a boy would get. And also here, and also this, and it also signify the passage from boy to man, and also protection from enemies, from bad spirits that make you sick. It's also a sexual thing because when you grow up, you have a tattoo, and this especially also symbolizes that. You can take the pain, which is from you are a man now, and a woman would not marry a man with no tattoos. So it is also to symbolize that you are ready to be married. Nobody has the answer to that. Even the whole world, nobody has the answer of when tattooing starts and who started tattooing. I think the beginning of how when people discover needles, when people discover ink, when people discover how to make patterns on walls and make patterns on fabric. I think that is about the time people decorate themselves with tattoos. Tattoo I did today was a throat tattoo, traditional throat tattoo for men.
and the motif is a fruit bat, which also signify freedom and to travel. And back in the days, traveling outside your village, it's like a rites of passage. I och med resor och mässor så har man ju då kommit i kontakt med bra mycket tatuerare har man gjort. Och många av dem har ju faktiskt också kommit och gästat här hemma. För mig har det ju varit väldigt viktigt med gästtatuerare. Framförallt eftersom vi har haft från Borneo och Japan och visa dem som kommer till vår studio andra tekniker. Men sen är det ju också, man skapar en relation med dem. Så det är gött att bara hänga ihop också och naturligtvis få inspiration. År sedan då, när jag kom hem från New York så skaffade jag ett underkläpp. Det är mitt Shangri-La. Det finns ingen annanstans som jag får det här lugnet. Och just det här, jag kan släppa ut hunden hur jag vill. Jag kan gå ner, 100 meter ner till sjön. Gå bada om jag vill på sommaren. Jag har 10 meter åt andra hållet så har jag skogen jag kan gå upp i och bara vara. Rensa tankarna, gå och lyssna på musik. Eller inte. När jag bodde där de första nätterna, då hade jag precis varit i New York. Det dröjde typ tre nätter tror jag innan jag kunde somna, för det var ju för tyst. Någon kväll, det var på vintern, då sprang en ekorre över husväggen och höll på att skita i brallan. Jag har alltid ritat och någonstans i alla de här åren så har jag fastnat i ritandet för tatueringar. Fast jag har ju också hållit på mycket med att måla. Målat är både olja, akvarell, sån här pigmentpulver man håller på med fingrarna. Men jag höll på med airbrush mycket på 90-talet. Och det är också en sån här sak som händer när man är ute och reser. Som jag träffar den här killen från Kina nu. Som jag då följer på socialt grej och ser att han lägger upp, då har han börjat måla på porslin. Och bara kände att, oh wow. Och nu ska jag i alla fall ge mig på det här med porslin.